Ja, matchvärmningen avklarad inför ikväll. Kan du berätta lite vad ni har gjort här på förmiddag, Marcus? Ja, vi har väl haft en lite lättare träning med lite komma igång övningar och lite små detaljgrejer i spelet, framförallt i boxplay. Så att, ja, det har varit en bra morgonvärmning. Och så väntar ju match ikväll i Åmål mot Färjestad. Tror du att vi kan förvänta oss en liten annan karaktär på den här matchen ikväll i och med att det är genrepet också och just mot Färjestad om vi jämför med de andra träningsmatcherna? Ja, det är svårt att säga här innan, men vi vill ju fortsätta med det spelet som vi har börjat med här på försäsongen. Så att det är väl det, vi ska mest fokusera på vårt eget spel här nu. Sen får vi möta ett till SHL-lag som är bra att veta hur de tänker inför eller säsongen börjar, hur de vill spela. Så att det är bra. Sen framförallt, det är fortfarande en träningsmatch, så att det är fortsatt fokus på oss. Och så har vi ju Martin Johansson som spelade hos oss här tidigare, som numera är i Färjestad. Kommer du att jävlas lite med honom ikväll, eller? Nej, det får vi se. Det kanske blir något ord eller någonting till honom så han får åka och fundera lite. Men nej, han är så pass rutinerad så han lägger nog inte så mycket fokus på det. Men det är kul att få möta honom igen och se hur han har skött sig under sommaren. Och så är det 8 dagar kvar till SHL-premiär. Känns det för egen del, börjar det kännas liksom i kroppen att det, och i magen att det börjar dra ihop sig nu? Ja, det är väl självklart att man går och längtar efter att börja spela om poäng och börja spela om viktiga matcher. Det är klart att man vill längta dit. Det är ingen snack om det. Sen är det fortfarande så att det är viktigt med en bra match idag så att vi får ett bra genrep. Och sen har vi en vecka på oss och taggar upp ordentligt inför lördagen. Och hur kommer den kommande veckan för er se ut nu fram till SHL-premiären? Vet du det själv eller? Nej, det är väl träning fram till SHL, till premiären. Vi har väl inte fått spikat riktigt schemat än, men vi tar väl en dag i taget. Först ska vi ta den här matchen, sen har vi en ledig här och laddar batterierna så mycket vi bara går inför vad som komma skall. Tack för det och lycka till ikväll. Tack.